Två butiker säljer samma modell av ett par hörlurar. Butik A och B eh, Var är det billigast att köpa hörlurarna? Okay. Så vi ska titta på den som vi, har, vi använder hela tiden, Så andelen är lika med delen, det med det. de hela Also 100%. Så ska vi titta om var kan vi hitta billigare? Det har vi andelen där, the sugar are you and the land 130 yd delen. So om vi ska ha andelen som är 20 av 100 multiplicera med det hela, det vet vi inte, är lika med eh, delen. Då har vi 130 kr. Om vi multiplicerar båda med 100 så att den här blir eh, 1 så har vi 20x är lika med då har vi eh, 13 000. Genom 20 då. Det är där med 20 i båda led. Så har vi x är lika med. Vad blir det? 13. Så 650 kronor kostar det för butik A. Så 650 kronor. Subtermera med 130. Så får du 520 kronor. Du får betala 520 kronor. Butik A. För butik B, då har vi, vi gör exakt samma. 25 delar. Multiplicerar med X är lika med 200. Om vi förkortar den här så har vi en fjärdedel. Så har vi en fjärdedel X är lika med 200. Så om vi multiplicerar båda led med 4 äh, Ja, med fyra. Med fyra har vi x är lika med 800 kronor. Och hur mycket ska man köpa då? Då tar vi 800 så tar jag med spara 200, så har du 600 kronor. Så jag skulle gå och köpa i butika. Butik är det och är billigast.